Här, och det är inget hemlighet att det brukar alltid bli det mellan Emanuel och Bengt. Vi spelare, som Emanuel är, så spelar han nästan alltid E4. Och Bengt Lindberg försvarar sig normalt sett med sicilianskt. När de möttes i turneringen dock, då var det ju E5 som kom från Bengt lite överraskande. Nu är han tillbaka till de sicilianska varianterna. I det andra partiet har vi Hans Tickande mot Axel Smith, de två träningskompisarna från Lund. Och här väljer då Axel att spela en Grünfeld-variant. Jag vet ju inte riktigt hur mycket de har analyserat det här ihop, men jag kan tänka mig att de nu är bara den psykologiska situationen att veta vad är det nu vi har tittat på, vad är det man ska göra och så vidare. Och kan du ställa på andra sidan kanske nästan, tänker jag så här, för jag tror inte vi hinner dra någonting på det brädet, men vi kanske kan stå så här på varsin sida lite närmare ställan. Så att jag tänkte så kameran får in oss båda här då. Vad säger du om, vad har hänt här för någonting? Det där är en ställning man också ofta får upp i pärlovarianten i Karokan. Men det blir de här dubbla D-bönderna, man brukar inte kunna hålla dem. Utan man får spela med tryck mot E7 till exempel istället. Så vi ska bara ut med löparen och rockera och torn E1. I det partiet där alltså Hans Tickande mot Axel Smith. Emanuel Berg, Bengt Lindberg då. Här är de då lagt upp för en engelsk variant här. Och det måste de ha duellerat i förut, misstänker jag. Jag har ingen erfarenhet hur det är. Och här kan man säga i den här ställningen så är att vit vill göra lång rokad. Vill göra G4, G5, köra på här lite grann. Svart måste försöka få till någonting på damflygen normalt sett. Och så är det är en väldigt skarp variant som också är en slags modevariant just nu. Det har varit ett väldigt populärt spelsätt för vit under de sista åren. Att spela på det här sättet. Och en poäng med det här också det är att det är ganska sunt positionellt också ibland. Så ibland kan man ju offra pjäs på B5 och lite sånt för att man har en sund struktur. Okej, kort rokad och G4. Vit ska angripa på med den svarta kungen genom att rusa på med bönderna. Och svart kommer att försöka få motspel antingen på damflygeln med B5, B4 att köra på här. Eller sprätta upp med D5 brukar vara vanliga planer i ställningen då. Vad hände här? Han slog på F6 där, då kom Egon i F6. Svart springer B6 och hotade att ta tillbaka bonden. Och slog Tickande på F6. Och då valde svart att slå tillbaka med bonden. Men han har möjlighet att få in en tornschack då. Och han kan göra F5 lite senare och öppna diagonalen igen. Skarpt spel. Mycket skarpt spel. Man kan säga att man offrar då sitt löparpar som kan vara starkt mot att man får en bonde mer helt enkelt. Och så är frågan då, hur ska man fortsätta? Så här, Nils, är det här någonting som ni analyserat? Vet du det? Ja. Det känns lite, det här, nu är man ju helt borta här. Det känns lite speciell ställning här helt enkelt. Då. Jag kan inte visa det tyvärr, som det verkar som det är just nu. Då. Det är lite tråkigt att vi ser hela klockan. Gör vi inte det? Det kan ju vara visst intresse just nu. Men vill du att ska vi dra ner dem istället då? Vill du det? Vi kör så här nu första ronden så får vi diskutera vad vi ska göra i andra ronden när vi ska gå ner då helt enkelt. Ja. Löpa till F6 är ju det som är det normala. Ja, löpa till F6 är normala. E gånger F6 kom istället nu här då. Och det här kan ju vara en liten sån psykologisk grej här nu då i det här särspelet som är just nu. Att Axel vill överraska lite grann. Försöka komma på. Vad sa du? Tror du inte det är gånger F6? Jag skulle göra sånt. Okej. Inspiration vid brädet. Nils tror att det är inspiration vid brädet som gör att man slår med bonden där. Och då är frågan nu här då. På kort rokad här kan man slå på D5 du? Är ni med på det här nu va? Här, om man nu gör så här att man gör kort rokad, kan man slå här nu, springa, ta D5? Då kanske man också kan göra löpare C4 och så hänger det där nere. Det är olyckligt. Och det är olyckligt, det vinner väl nästan direkt, gör inte det? Kan ta på C3, nej det kan man inte, ta på F3. Svart är helt förlorad enligt Nils här. Ja, men han har ju inte haft många rätt idag på andra sidan. Där fick han in en riktig hårding där. Vad säger du om den här ställningen här? Nu har vi, det är ju lite överraskat att de tänker här, för det här måste ju ändå vara en rätt normal ställning i engelskt här va? Vit gör G4. Eller så väljer han lite grann om han ska fortsätta här just nu. Eller så måste du uppdatera sidan. De har inte kunnat ta det här. Efter att löparna har varit på B4, så tillbaka där. Men det måste vara bättre för vit då. Är inte det bättre att... Båda brädorna står på stick.
Är det så? Det är ett väldigt konstigt beslut på bänken. Ja. Det är ju helt säkert att Emanuel har träffat dig tidigare i härningen. Fast han har börjat visa sin kräpp. Titta här igen och bara. Det måste nästan vara konsekvent. Det har hänt lite till här. Inte så lite heller. Kolla vad som hände här. D5 kom. E tar. F4. Löpare B4. Nu kommer löparen dit. A3. Löpare A5. Det är mycket märkligt. Alltså det är väldigt ovanligt för den här typen av variant. Va? Den här spelställningen som har kommit nu. Vi har alltså en isolerad bonde här på D5. Men det känns ofta så är det inte det så himla viktigt när man spelar med rokad åt olika håll, va? Utan det är snarare vilken fart man får för pjäserna. Det är svårt att se. Ska vi kolla om vi ska uppdatera den också då? Ska du nog göra det? Aha, där kom då alltså C-gång D5, löpare F5. Han såg det, va? Springer igång i D5, där löpare C4 har kommit väldigt starkt. Och nu ska vi se vad händer i det här partiet. Han kör nu med H4. Han tänker göra H5 alltihopa. Och svart måste göra motspel här nu. Var finns motspel? Stiger med E8 måste vi på något sätt ta oss ut. Till D6 och E4, C4 där någonstans. Och också det, när bondestormen kommer här så är man ju mycket behjälpt av att löparen på D3 är med här också och trycker på svarts kugg. Och i det här partiet, nu känns det lite, han kanske vill göra löpare E4 här och ta igen. Nej, det kan han ju inte, det hänger ju där då. Och hur ska han komma vidare här? Svart, om man gör ett torn E1 eller någonting sånt. Alltså ett drag som torn E1 och torn AD1 och sånt. Vad ska svart göra då? Han kanske bara kan flytta damen och sen dubbla upp bakom då. Alltså, torn E1 kom. Ska jag ställa, ska han göra löpare F8 och runt till D6 sånt och börja spela ett blockadspel istället då? Nej, det är korrekt. Han har inga lutor på dem. Nej. Kör A6 och sen dom D6. Och sen torn AD. Och så har man gjort dem naturliga. Sen är de enkla. Okej, vi ska kolla här. Han springer i D6, kom här va. Vi ser att svart vill, måste få fart på pjäsen här. Vit är på gång och bara slå igenom med sitt angrepp. Normalt är att man spelar H5, G6 och bara liksom öppnar upp här vad man kan här mot den svarta kungen. Och svart har ju ligger lite efter här nu just nu. Men har ju liksom lite tryck här med löparen på A5 mot C3. Kanske finns förhoppningar om att kunna få till någonting med B5, B4 eller någonting sånt. Det är lite det hänger ju där på. Nej, det är ju schack där, men kan man. Det är lite väl hårt att göra B4 här, men ibland kan man ju göra sånt. Vad händer på B4 här tänkte jag bara. Ja, det kommer man ju i vart fall inte att spela. Ja, men ibland i sådana här sicilianska varianter så är det ju sådana vansinniga. Alltså också det med schacket nu, va, med datorerna som har liksom i öppningsvarianter. Så finns det ibland sådana vansinnesgrejer som utförs då. Men det skulle överraska mig ganska mycket kan jag säga. B4. Springa tar B4. A tar B4. Löpa tar B4. Och så tänkte jag bara kung B2 tänkte jag. Eller springa E2. Ja, jag tänkte kung B2 därför att då. Alltså jag tänkte för att förhindra mig lite där möjligheten att springa B5. Ja, det kan vara. För att gör man B4 löp och måste han göra löpare B6 då kommer ju springa ta D5. Och då är det ju jättebra va? Direkt där. Så att det är lite att räkna på här nu då för Emanuel. Och Emanuel, han är ju den typen av konkret spelare så han skulle i för sig kunna tänka sig att han gör det. Men Stellan är rätt säker på att det inte kommer. Han bara skakar. Det kanske är så. Rulla på. H5. Där måste väl ha kommit. Ja, där kom just B4 där Stellan. Ja. Vi får hoppas att han vet vad han gör. Vi får hoppas att han vet hur han gör. Löpan på D4. Svart kommer ingenstans. Och ja. Okej, löpan G4, vad gör man nu?